là comme tout le monde fait un grand mec pour les femmes. Vous qui êtes libre, est-ce qu'il faut vous faire taille? Elle est snarare obehäftig, säger Leon till Mira. Jag fattar verkligen inte. Det känns ju som att vi verkligen är med i varje tidsepok. Ja, alltså jag måste säga att både Emil och Madicken verkade ha det väldigt kul, sa Mira. Tänk, en täljkniv och lite trä. Emil och pappa hade nog kommit bra överens. I samma stund började boken att skaka. Leon, det verkar som att boken vill vila på något vis, sa Mira. Vi förflyttar oss till 1920-talet och Gatsby. Vi välkomnar Seaflower, du är på isen.